Det är onsdag kväll, den 21 augusti, och vi ska ta oss ut till Köpmanholmen med MS Kristina. MS Kristina har under sommaren gjort turer i skärgården med start från Gamla Hamn och Sonamo. Den här kvällen var det skepparen och ägaren Kalle Svenfeldt själv som körde turen. Förutom MS Kristina kan man ju också ta sig till Köpmanholmen med egen båt eller med kommunens roddbåtar som man får låna i Sonamo för att ro över till Köpmanholmen. Köpmanholmen har i sommar upplevt en annorlunda sommar med de nya byggnaderna i bruk. Och här har vi Ann-Louise Sandström som har varit ansvarig för kafé i sommar. Ja, hur tycker du att den här sommaren har varit? Jo, det har nog varit riktigt bra. Och vad har du jobbat med förrän du kom hit? No, jag har varit lite upp på olika ställen, på olika restauranger och på färger och lite sånt. Hur kom det sig att du sökte hit? No, det var nog bara en impuls till att börja med, men så fick jag det, så tänkte jag.
kan ju vara intressant. Är du är ju inte Larsmo? Nej, utan jag kommer från Petalax från början. Men du bor här någonstans nu i alla fall? Ja, Jakobstad. Hur många anställda har det varit här i sommar? Det har varit 7 stycken med mig räknat. Och det är Marie Liljekvist och Monica Forsman och Mikael Granholm och Ann-Sofie Ahlö och Ulla Östman och Camilla Nynäs. Och de har alla hjälpt dig här då? Jo, alla har haft sin del i det hela. Här har också jobbat i sommar då Camilla Nynäs. Hej! Hej! Kan du berätta vad din uppgift har varit här? Det här, min arbetsplats är ju både på kommunen och här på Köpenholmen. Att det är ju en stor del av det här pappersarbetet som uppstår så sköter jag om. Att det är ju en hel del faktureras och inköpsfakturor som ska granskas. Och så har vi det här månadsrapporten som vi måste göra med dagskassorna. Här olika momssatser och sånt enande. Och så har vi den här statistiken som vi följer upp. Gör en sammanställning. Vi följer ju med hur mycket besökare vi har. Vad vi har för omsättning. Hur mycket folk som kommer med MS Kristina. Och så skriver vi skilt upp vad det är för typ av olika grupper som besöker oss. Så vi har som till papper för kommande år. Som är bra att ha reda på. Hur mycket har du varit här ute på Holmen? Stor del av den här tiden? Ja, vad ska jag säga? Det är ungefär 50-50. Att det som inte har bestämt. Ibland det är på kommunen, ibland det är här. Det beror på vad som kommer jobb och sånt enande. Vi har ju där hantverkshyllan som ska ses efter och sånt enande. Jag menar, det är varor som ska hit. Kanske jag har passligt att köra hit dem. Och det är alltid sådana små saker, problem som vi löser, som vi fixar och har oss. Har du någon aning om ungefär hur många människor som har varit här? Vi har ju som sagt en sån där lapp som vi fyller i på kaféerna när folk kommer. Så att vi har ju ganska bra liksom översikt hur många som har varit och besökt kaféet. Och hit i en dags då, juni, juli och halva augusti, så cirka 6 000 personer. Men då är det förstås människor som kommer hit som inte kommer in till kaféet, men att åtminstone runt 6 000. Och så har vi haft cirka 40 grupper som har varit hit och det här har haft mat och... Det kan vara olika företag, föreningar. De har haft någon familjefest och födelsedagsfest. Och en möhippa hade vi här för någon helg tillbaka. Sånt. Hur är det där? Var det mindre folk då i början när det var dåligt väder? Och hade ökat mot slutet av sommaren när sommarvädret kom? Vi kan ju säga som så att i juni, fast det inte var kanske så där jättebra väder heller, så hade vi ju väldigt mycket grupper. Då det här så var det ju ändå folk. Men att vi märker ju stor skillnad början på juli och slutet på juli. Att när kom den här näst sista veckan i juli, när den här värmen kom, så var ju besökarantalet väldigt mycket högre än så det allmänt. Och det syns ju som på dagskassor och sånt då. Är det många som har besökt de här kvällarna som man arrangerar? Hör du, faktiskt har det varit välbesökt. Det har ju varit det här graftonafton. Och så har vi ju haft Matti Sundberg som var och pratade här från näringslivet. Och så just den här allsång så visade afton med Frej Sten, men då hade vi, jag tror det var 150 personer ungefär. Så att det har varit välbesökt allihopa. Vi har haft tur med vädret också. Har du någon aning om, har folk kommit mera med egna båtar eller har de kommit med Kristina mest? Hörde, mest så har de kommit med egna båtar. Jag gick faktiskt igenom, vi har haft ett frågeformulär som folk får fylla i. Som vi har frågat lite olika frågor, vad de tycker om Köpmanholmen, var de kommer ifrån och hur de har kommit hit och sånt. Så var det 68,5% räknar jag som har kommit med egen båt. Och sen så kommer roddbåtarna och sen Kristina på tredje plats. Har folk varit nöjda med arrangemangen här på Köpenhamn? Nu skulle jag säga att de flesta har nog varit nöjda. Jag menar, alla kan vi ju inte göra nöjda. Ibland kan det ju ske misstag. Men att det stor del åtminstone tycker när jag kollar på frågeformulären så är nog största delen nöjda. Att det har varit mycket positivt feedback. Och ni som har jobbat här, har ni varit nöjda? Ja, nu tror jag det. Det har varit intressant. Eftersom allting är nytt. Så det här vill vi börja från noll. Och börja bygga upp någonting. Och inte har vi vetat hur någonting riktigt ska vara. Utan vi nog har hållit på. Och jag tycker att visst hade det varit stressigt helt i början. När vi skulle få det färdigt. Men att när jag pratade med flickorna och så det ena. Så nog vi allihopa tyckte vi hade en bra arbetsplats nu. Så ni hoppas att ni får komma tillbaka nästa sommar? Ja, vem vet. När det var mera öppet här, eller flera dagar i rad, turde ni om att vara i arbete eller har alla varit på en gång?
Nej, vi har nog gått skiftesarbete för att vi måste vara i två skift. Så det har varit, oftast har det varit två på dagen och två på kvällen. Och sen när det har varit beställningar har vi varit mer. Hur mycket har det varit öppet här? I början så var det inte upp alla där, men att det var ju beställningar så det var ändå upp ganska mycket nu. Och i juli hade det varit upp varje dag. Och nu i augusti så hade vi upp efter andra veckan i augusti så började det vara upp onsdag och helger. Bara och sen andra dag för beställningar. Och det har kommit mycket folk hit? Jo, det har nog varit riktigt bra. Att nu hade väl varit som de har väntat sig, tror jag. Trots att det var dåligt väder där i början? Ja, no, det var ju lite mindre då förstås. Att nu är det ju bättre när det är fint väder. Ja, ni har haft kafékvällar här. Vad har de gjort på de här kvällarna här? Det har varit sång, har jag förstått. Har det varit något annat? Det har varit lite allt möjligt. Det har varit allsångskvällar och så har det olika församlingar som har haft olika tillställningar och så har det varit någon näringslivskväll och lite allt möjligt. Och så har det ju varit graftonafton och nu ska det vara hantverkarkväll och hens med berättar nu på onsdag. God kväll och hjärtligt välkomna allesammans till Köpmanholmen. I kväll så har vi en kulturhantverkarkväll och som gäst har vi bjudit hit en person från Lappfors. Och den här personen är Peter Hedman, smed. Och Peter ska berätta för oss hur det kom sig att han blev smed och lite om hur det är att vara smed för tiden. Ja, varför blir man smed? Jag säger det. Jag funderar nog idag också när jag står där i mitt anletes fotvett som jag brukar säga. När det är så här varmt på sommaren så blir det ungefär 60 grader varmt där i min smedja. Så det här, ni kan tänka att det krävs en del av arbetsmoralen att stå och arbeta när det är i 8 eller 10 timmar när det är så varmt. Och desto högre till det som jag tycker är tomvärme. Smeden Peter Hedmans berättelse om sitt yrke fängslade alla som var där och väckte ett allmänt intresse för hans arbete. Ni har bjudit på mat här också. Vad är det för sorts mat man har fått här? Ja, så här vanliga dagar då, som för allmänheten så att säga, så har vi bjudit på olika pajer, fisk- och skinkpaj med sallad och så smörgåsar ibland då, och så vanliga bullar och sånt, men att annars så måste man som beställa på förhand mat några dagar, 3 dagar på förhand för grupper då och mindre sällskap. För att det är ju lite problem med utrymme och så kan man inte göra mat här egentligen varje dag för att man vet aldrig vad det är för väder och det beror ju så mycket på vädret här. Så för att vara på den säkra sidan så är det bäst att man ringer och kollar med er först? Jo, det är det nog. Ja. Och det kanske ni också tycker är bäst? Jo. Ni vet vad ni har som kommer? Jo, det behövs nog på förhand. Och om de ringer så nog kan det vara möjligt att man kan fixa samma dag om vi råkar till hemma det som behövs. Med. Finns det någonting som du nu som har jobbat på kökssidan tycker borde förbättras? Ja, det är massa. Ja, köket skulle kunna vara större för det första för att det är allt för litet nu. Att det är inte egentligen gjort för att göra mat i. Att det är lite dumt planerat, men och så finns det nog en massa små saker som är förråd och kylar och sånt som borde finnas mer av. Tror du att ni kommer att bli, ni kommer att lyssna på er, att ni kommer att få det ändrat? Ja, jag hoppas det. Nu tror jag att det kommer att förbättras säkert nästa sommar någonting. Inte vet jag ju vad. Här finns en bastu också. Hur får man använda den? Ja, man måste ju beställa den. Och man måste vara minst 4 personer för att den ska värmas upp. Och så kostar det 25 mark per person och timme. Så får man handduk med. Och så finns det ju ett kabinett som är i bastun också. Bastubyggnaden. Och det kan man hyra skilt
ett skiltsällskap. Vet du någonting om den här övernattningsstugan som man håller på att renovera här? Den är ju inte färdig, men vet du hur det kommer att fungera med den? Ja, det ryms 4 personer, eller 4 bäddar finns det. Och så kan man hyra den per natt då. Så det är sådana vanliga tider som det är på hotellet. De får få dit 2 och sen ska de därifrån till 12 nästa dag. Och det är också genom det här, samma genom den här kafébyggnaden som man bokar det i fortsättning? Ja, det borde nog vara det. Tycker du att det här har varit en sån upplevelse så du skulle göra det här flera år? Ja, det skulle jag väl kunna tänka mig. Om det sker vissa förändringar så. Ja, du vill ha de där förändringarna genomförda först? Ja. Bra. Vi ska hoppas att det går så. Jo, tack.